Alborgen och ha lite kul. Fia, du ska få testa testa. Du ska få träffa några av våra kompisar som du inte har träffat. Ja. Eller? Gud vad. Har du träffat Jeppe har du träffat, Anna har du inte träffat. Jag vet inte. Nej. Ni har så många kompisar så jag har ingen aning. Nej, men det har vi. Jo, men ni har det. Super riktigt. Har vi? Ja. Det är så mycket namn att hålla koll på så jag har ingen aning. Nej, men jag tycker att du gör det bra ändå. Alltså du gör det riktigt bra. Det är Jeppe hit, Anna dit, vi ser upp. Felicia! Jag har ingen fin. Gustav ner. Gustav upp, Felicia. Ja, men vi är i alla fall ett gäng som ska åka och köra lite. Alltså vad säger man? Att vi ska testa massa olika. Men typ, det är typ såhär rum, typ som Bordaborg. Ja, exakt. Så exakt. Man ska. Men det är olika utmaningar. Ja. Och det kan vara allt möjligt. Så det ska bli väldigt, väldigt roligt. Jag var där kanske typ när jag var 13. Och så jag pratade om att jag skulle vilja ta dit Malte, systersonen. Men nu så var Josse då som har styrt hela det här. Men vi måste åka nu! Så då åker vi nu. Så det är jättekul. Men det är ju i kan Malte göra det här? Han är typ 5. Ja, men jag tror att det finns vissa anpassade barnrum. Vi vet inte, vi får. Okay. Ja, men vi åker dit till Leos lekland då. Ja, vi ska på Leos idag. Ja, exakt. Ja. Nej, men så det här kommer bli skitkul. Ja. Så vi, alltså jag har ingen aning om vi ens kommer kunna filma, eller om vi får filma det inne. Nej, kanske inte. Vi får se, vi kanske, för då spoilar ju vi kanske. Ja, ja, om man ska göra tänkte grejer på det. Så kan man inte ha med sig kameran heller. Alltså, jag behöver mina två händer och trycka på knappar. Ja, nej, precis. De här knapparna. De här jävla knapparna. Men, ja, det ska bli jäkligt roligt. Så ni får följa med i den mån det går. Så kör vi, det är underbart väder ute idag. Det är helt fantastiskt. Det är perfekt för inomhusaktiviteter. Exakt. Det är exakt det vi gör. Så nu kör vi. Skulle jag upp där eller? Det är jävligt oklart. Ja, det skulle du. Den tänkte samma. Ja. Det känns som att man borde kunna komma upp här. Klart vi åker fel när vi är lite sen. Förlåt gänget! Kom igen! Det är tydligen vi och så är det säkert alla kids i hela världen. Men jag tänker att de håller på att packa bussen. De ska dra. Tänker du? Ja, jag hoppas det. Har du fattat mig? Vad ska hända? Alltså, när vi ju skynda oss. Men det är så mycket folk. Alltså det är så mycket bilar. Här har vi reseledaren, vill jag på att säga. Lekledaren. Josefin! Okej, vi hakar på här nu bara. Lycka till! Vart är Jocke? Där, han springer upp han. Vi skulle ju stanna på. Det fattar man att vi. Ska vi upp på svåraste direkt? Va? Det är bara ett rum här. Okej. Vi klarade ett rum, första. Gud, vi var så svettiga. Det var väldigt, väldigt kul. Innan vi förstod hur vi skulle få till det och allt. Här har vi en till som lyser rött. Och vi vill in här. Nej, just det. Det är då vi inte skriver dum här. Jag glömde. Okej, vi går ner. Klättra, gumman! Kom in, för f***n inte elastiska! Va? Men gud, du kommer fastna dig nu. Ja. Nej, nere är de nu. Aj! Kom igen! Jobba! Hon kommer fastna sig. Vad fasta är det? Vilken musik! Akta golvet! Ah, det är lugnt. Alltså jag ser bara ett stort arsel här. Vad gör hon? Nu må du skynda dig. Bra Fia! Nu jävlar. Det är så bra! Man ser inget. Nu ska vi, när vi kan, finns det någonting som du kan trycka på eller? Nej, hon kommer fram. Nu ska vi bara gå över här. Vad är det här? Vad sa du? Alltså den här känns ganska farlig. Känns farlig? Ja. Det är ju väldigt
speciella ljud. Det var så många där inne. Vi väntar på Jocke. Han var tvungen att gå på toa. Det går inte så bra för oss. Vi klarar ett rum. Ett rum. Skickar vi runt som att hon vägde 0 kilo. Det var mörkt där här. Ja. Är du svettig? Nej. Det är bra jobbat. I väntanstider. Nu tvättas det händer så in i bomben kan jag säga. Herregud. Vi ger upp nu. Nu har vi hållit på i 2:40-ish. Nu är det fika. Vi har inte ens ätit lunch. Och klockan är ju liksom 24. Herregud, vi är helt förstörda. Nu måste vi fika. Var det inte något? Här. Va? Jag ska komma som blåmärke här. Ja, för vilken var det? Det var när vi körde runners. Så fastnade jag typ i elementet. Var det då du... Ja, alltså, var det då du for lite? Hade det varit en kniv, elementet en kniv, då hade jag varit död. Vilken tur att element. Titta, så här gjorde jag. Så drev jag. Hur gjorde du det? Ingenting, det var som att jag såhär... Alltså, vad säger vi? Nej. Nej. Nej men alltså, jag har ingenting att säga. Alltså nej. Det gick inte så himla bra. Nej. Så, Men Jonnys egna. Det är vi. Vi har gjort debut på Alborgen. Tack och hej. Tack för oss. Tack för oss. Okej. Vi tänkte så här, vi behöver betygsätta Alborgen. Alborgen i Gävle. Äventyrshus. Vad så 1-10 då? 1-10, vi satt här precis. Helt ärligt så alltså en svag 3a. En riktigt svag, en riktigt svag 3a, ja. Eller hur är det? Ja, en 2. Ja. Ja, nej alltså jag är ju typ jag är villig också. Jag kan sträcka mig till det. Ja, jag kan också sträcka mig till en 2a. Jag behöver inte vara snäll, jag inte. Sen ska det tas med i beräkningen att vi kom 2a. Ja, inte bra. Vi kom inte 1a. Det kanske hade höjt ett, kanske till en stabil 3. Men vi hade ju bättre score än vad det... Ja, det också. Ja, vi skulle haft bättre score. Det var också, vi vet inte om det var något fel på själva rummet eller hur det var när det räknade eller den här. Man hade som en tagg som man skulle regga med liksom. Och alla våra poäng gick inte in. Nej. Så vi skulle haft mycket mer. Så det är också en sån här lite minusgrej. Det var jättemycket folk. Supermycket folk. Det var inte coronavänligt. Så det var lite panik, så vi kände oss sjukt smutsiga om händerna. Vi alla bara, vi måste tvätta händerna och bara toksprita. Så, alltså, nej. I det stora hela. Alltså, vi är ju också 30 år. Vi är gammal. Det gjorde ont som... Knäna värkte. Alltså, knäna gjorde så ont när vi kröp. Ha inte jeans på er, för fan, säger jag bara. Nej, men det spelar ingen roll om man har jeans eller tights. Det gjorde skitont att krypa. Alltså, ett sträck jeans på sig. Och är ni gammal, gå inte dit. Alltså, och då säger jag så här, över 25, gå inte dit. Nej, men ett trevligt sällskap. Sällskapet fick 10 av 10. Mycket bra. Trots att... Fikat, inte bra. Inga mackor, ingen bara godis. Nej, och då älskar vi godis, ska tilläggas. Nu känns det som att vi är världens näggigaste människor. Och det är inte meningen Alborgen. Men vi kände att vi måste ändå ge en ärlig liksom, utvärdering av det här stället. Absolut. Sen var det ju bra att det är ju inomhus och det regnar ute. Så det var ju bra. Plus. Om man, ja. Ja, så det var det. Men det var ändå en... Det är ju kul att tävla. Så hela det konceptet är jätteroligt. Men de skulle kunna uppdatera rummen.
se till att poängsystemet funkar flawless. För att är man tävlingsmänniska och det inte sen funkar, då blir man förbannad. Ja. Man kan se till att hantera antalet människor lite bättre. Ja. Och att vi kan få vinna nästa gång. Och ha bulle eller något. Bullar, mackor, ja. Lite stabilt fika liksom. Korv, vad fan som helst. Korv, ja. Någonting. Ja, exakt. Ja. 100%. Ja, men det var en spännande eftermiddag så att säga. Det var en lördag med det här gänget. Med Jonnys egna. Alltså det är namnet också. Ja. Jonnys egna. Okej. Okay. Nu då? Ja. Nu drar vi och köper godis. Ja, alltså. Nu ska vi åka till världens bästa godisställe, Gävle. Gävlebro. Just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see. Ja. Men alltså Britt, titta på den. Vad är det för smak? Jag tror att vi alla skulle vara överens om att säga att det är cola. Ja, och så är det lak. Nu är det någon unge som kommer att bli jätteglad. Skynda dig hit. Hej älskling! Oh. Oj, hej, kom! Men vad hårt! Oj, älskling! Hej, jag håller på att säga! Hörrni, det är måndag. Det har gått några dagar sedan förra gången vi filmade. Och vi är på gymmet. Som vanligt. Och vi har Jullan med oss. Julliskullisen är med. Fian är med. Och jag. Ni ska få följa med lite på gymmet idag. Just nu håller vi på att köra lite överkropp. Vi är precis i... Typ såhär, vi ska byta träningspass eller upplägg. För nu har isen kommit till Gävle och så vi ska liksom börja få in curling i schemat. Ja, så lite så. Så idag blir det ett litet ihopplock av vad vi brukar köra. Det blir överkropp i alla fall. Så ni får åka på. Nu är vi klar. Eller är du klar? Nej. Är du inte? Har du mera kvar? Ja. Vad ska du göra? Jag tänkte rulla lite till. Det gick så himla bra. Därför tänkte jag rulla lite. Vi kan visa hur det ser ut. Ja, och Jullan är i alla fall klara. Bra. Håll upp svang, eller håll... sådär ja. Kolla var starkorna är. Ja, och så nu sista ut så långt du bara kan. Och så... Kom igen! Oh. Det gick bra. Jag tycker man var så dålig på någonting. Jag tycker du är duktig. Ja. Okej. Bra jobbat idag. Idag, nu känns det som att man har världens bitigaste armar. Så bara... Nej. Det känns som att man är såhär... Ni vet, när man tränar så hårt, ja, så där går man typ. Nej, men det blir ju det blir typ så. Ja. Det känns som att man har typ dubblat sina muskler. Men jag fick typ mensvärk, var det där? Nej. Welcome to my world. Det har varit mensveckan den här veckan. Ja. Men så är livet om man är tjej. Ska vi äta mat nu? Nu drar vi och käkar mat. Loads and loads of food. Ja. Vill du säga någonting? Det kändes som ja. Att du bara... Ah, nej. Nej, absolut inte. Ja.
hatar att prata på färskare. Skit dit då. Hejdå. Jag har hår i hela ansiktet nu. Okej. Okay. It's time. Nu drar vi och käkar. Tjoho. Kan du öppna dörren? Jag har inga händer. Hörrni, vi avslutar här för den här vloggen. Kul att ses. Jag bara... Jag gjorde en sån. Du har en massa smuts i ansiktet. Men jag är lägga på golvet. Ja, jag ser det. Ja, det är så smutsigt här inne. Tack för den här gången. Vi syns snart igen. Ja, det gör vi. Hörs. Hej.